Kära bröder och systrar, Gud har en förkärlek för det lilla, för det som är smått, det som är svagt, för de fattiga, för barnen. Ja, vi kan räkna upp alla dessa kategorier som visar oss hur Gud ser på oss. Att det är just i vår litenhet, vår svaghet, som han kan komma in och göra något stort. För det är ju så han vill. Han vill att vi ska växa, mogna och bära frukt. Men att vi utgår från vårt behov, vår svaghet, vårt beroende. Och det är inte alltid så lätt, för vi förväxlar det ibland med jantelagen. I alla fall på våra breddgrader. Och det är ju inte det som är Guds bud. Men kära bröder och systrar, vi ser i hela Bibeln denna Guds pedagogik. Det är de låga träden som han vill hjälpa att växa och bära frukt. Det är den späda lilla kvisten som genom nådens regn kan växa och bära frukt. Och kanske det är just därför vi idag får ett nådens duggregn. De små dropparna som kan hjälpa oss att ta emot Guds helige ande. Ja, kära bröder och systrar, för oss är det inte helt lätt att ta till oss detta Bibelns grundbudskap. Och därför blir ju Gud själv ett litet försvarslöst barn. Inkarnationens grundlag visar oss att Gud väljer den lilla vägen, att komma till oss i svaghet, att vädja till vår kärlek, till vår hjälp, just genom att bli ett svagt litet barn som behöver vår kärlek. Just genom att dö på ett kors och inte krönas till kung. Ja, gång på gång ställs vi inför denna evangeliets grundlag. Och hela vårt personliga liv är ju just detta, att upptäcka att det är en frälsningshistoria där Gud ständigt kommer till oss för att vädja till oss. Att vi också vill bli små, inte sätta oss på våra höga hästar, fattiga, inte berömma oss av egendom, karriär, prestige. Ja, gång på gång får vi ta detta steg ner från vår piedestal. Men återigen, inte för att Gud vill trycka ner oss i skorna, inte för att vi ska känna oss värdelösa, utan tvärtom, att Gud värderar, högaktar oss när vi gör oss små och ödmjuka inför honom. För det är ju bara då vi kan ta emot frälsningens nåd. Det är bara då vi kan växa och mogna till skörd i Guds rike. Det är bara då han kan använda oss för sitt rike. Och detta rike, det är ju ett litet senapskorn, ett sädeskorn som knappt syns, men som kan växa genom Guds nåd, genom andens kraft. Och så är det också med vårt liv, med kyrkans liv, kära bröder och systrar. Man säger ju att kyrkan är aldrig så stark som när hon är förföljd, som när människor frivilligt ger sitt liv för Kristus. Men har hon makt, pengar och inflytande, ja, då urholkas hon inifrån. Och något liknande är det också i vårt liv, kära bröder och systrar. När vi verkligen vill efterfölja Jesus, även om det kostar på, även om vi förlorar prestige, även om man tycker att vi är korkade, eller vad man nu tycker, att då hålla fast vid Kristus, vid evangeliet, vid Guds rike. Ja, gång på gång ställs vi alla inför detta val. Att välja Jesu väg, den lilla vägen, ödmjukheten, eller synas, höras, göra väsen av oss. Och idag ber 22 stycken av oss att få ta emot andens kraft i bekräftelsens sakrament. Att verkligen få denna andliga växtkraft som anden faktiskt vill vara i våra liv. För han vill ju
att vi ska utvecklas, mogna, växa och bära frukt. Och det är det som är det paradoxala, att han vill att det som är litet och ödmjukt ska växa och bli något stort i Guds rike. Och vi vet att vi hela tiden dras fram och tillbaka i denna process. Ibland tar vi emot andens kraft i vår svaghet. Ibland vill vi gå på styva linan och försöka själva. Men då faller vi ofta platt till marken. Därför är det så viktigt att komma ihåg att vi aldrig blir riktigt fullärda i denna konst. Under hela vårt liv kan vi växa i ödmjukhet, i utblottelse, i litenhet. Men samtidigt växa, mogna och bära frukt för Guds rike. Ja, kära bröder och systrar, då behöver vi verkligen den heliga Ande som talar till det djupaste inom oss, som får dolda kapaciteter och potentialiteter att mogna och får själviskheten och det som vi kanske tycker är så viktigt att smälta ner och försvinna. För Gud är ju ständigt i verksamhet i våra liv. Allt det som sker, allt det vi är med om påverkar oss för att komma honom närmare. Han talar till oss genom oväntade munnar. Han är med oss dag för dag, stund för stund. Och den heliga Ande ger oss ju denna trons synförmåga som får oss att känna igen att Gud verkligen handlar i vårt liv. Tron är ju dunkel, säger vi. Vi kan inte se klart. Endast i evigheten ska vi skåda Gud sådan han är. Men här får vi ju som Mose se honom på ryggen. Vi kan se bakifrån hur Gud arbetar i världen och i vårt liv. Men då behöver vi den heliga Ande som kyrkoherden av Ars kallar ett par glasögon. Så även ni som inte har glasögon har den heliga Ande som förtydligar, förstorar och gör det uppenbart vad Gud vill i era liv. Därför gläder vi oss speciellt idag över att ni konfirmander ber kyrkan om att få dessa glasögon. Andens glasögon som gör att ni ser djupdimensionen i livet och som gör att ni alltid kan vara förvissade om att Gud är med. Att han håller på och polerar av det mästerverk han redan har skapat. Även om det gör lite ont ibland, även om livet hanterar oss lite obarmhärtigt, så är Gud barmhärtig. Och han har ju sista ordet i vår livshistoria. Ingen kan ta ifrån oss Gud, men vi kan lämna honom åt sidan. Och det är ju det som är dramatiken i vårt liv, kära bröder och systrar. Att Gud ständigt på otaliga sätt försöker tränga in i vårt liv. Men då diskret i det lilla, med späd barnastämma. För Gud väljer ju också det lilla. Han talade inte i jordbävningen till profeten Elia, utan i den sakta susningen. Och att lära oss att känna igen denna andens stilla susning och stilla bris som ger oss det vi behöver, som hjälper oss att hitta rätt i tillvaron. Det är så viktigt för oss. Och därför behöver vi sakramentens hjälp för att andens kraft ska bli tydlig i vår svaghet. Så att vi hittar rätt i livets alla labyrinter och följer Jesus trofast. Och då börjar vi växa i Kristuslikhet. Då börjar Kristi närvaro i oss ta över. Då börjar vårt äkta jag att ta form. Och den andliga processen pågår ju under hela vårt liv. Och det är så viktigt för oss att komma ihåg att Gud är ständigt verksam genom sin ande i våra liv. För han vill ju göra oss alla så lika Kristus som möjligt. Så att vi kan förmedla Kristus till alla som söker honom och sanningen. Och därför ber vi speciellt idag för er, kära konfirmander, att den heliga Ande ska göra stora ting i era liv. Så att ni mer och mer kan återspegla Jesus Kristus
och finna er djupaste lycka och glädje i att få tillhöra honom och bli genomskinliga för honom. Och då ser vi på allt i hans ljus. Istället för att klaga över att det är så dåligt väder, anden tycker tydligen mer om duggregn än störtregn. Igår var det bröllop och sol, idag är det konfirmation och duggregn. På något sätt hänger det ihop. Vad vet jag? Men, kära bröder och systrar, det viktiga är att vi litar på att Gud vill vårt bästa. Så mycket talar emot i en värld präglad av synd. Så mycket talar emot Guds sanning och godhet. Och därför behöver vi en stor dos av andens vishet för att kunna genomskåda fiendens alla finter och lockelser och se att Guds nåd är starkare än allt annat. Men då måste vi utgå från vår svaghet, från vårt beroende, från vårt behov. Att vi faktiskt behöver den heliga andes hjälp mer än allt annat. Och då kan Gud också göra något stort, vackert och underbart av oss. Han har redan skapat oss som mästerverk. Men finpoleringen och finputsningen pågår till vårt sista andetag. Så vi tackar Gud för hans försyn som så diskret, så försynt och så kärleksfullt fortsätter att arbeta i våra liv.